Vi ska ta och räkna den här uppgiften och då tittar jag på högersidan först. För jag kan förenkla högerledet 4x minus 95 minus x. Det kan jag förenkla som 3 stycken x minus 95 och 88 på den sidan. Sedan då får jag göra mig av med minus 95 genom att addera 95 på båda sidor. Så. Och då har jag 88 plus 95. Det borde bli 183. Och nu gjorde jag så där igen. Vi ska se. Så. Vi hade 183. 183. Är lika med 3 stycken x. Sådär. Sedan så delar vi med 3 på båda sidor. Så det där delat med 3 blir 61. Så 61 är lika med x.